Klockan är 02:48 på natten. Jag har haft typ panikångest hela dagen. Typ gråtit till och från. Men jag har tänkt idag att jag ska berätta om vad jag blev utsatt för 2015. Så jag tänkte, jag kommer inte gråta i den här videon, men alltså jag kommer ju prata tyst eftersom det är liksom natt här. Jag vill inte liksom väcka mina grannar eller något där. Jag är för övrigt ensam hemma för min pojkvän är borta. Han sover över hos sina vänner eller hos sin kompis. Jag typ bara vill ha tid och snacka för mig själv. Fan. Jag kommer läsa på min telefon. Jag skrev ner det på min Facebook för några dagar sedan. I fredags. Ja. Och det, då berättade jag hela. Jag berättade allting om. Ja. Det var väldigt hetsigt år för mig, om man säger så. Jag var bara 16 år liksom. Skulle fylla 17. Jag var väldigt mycket på Tinder och sånt där. Och Badoo och sånt. Jag vet inte. Det var nog hot or not. Jag vet inte om det är någon som kommer ihåg det. Men ja, jag var på hot or not i alla fall. Och jag träffade en kille där. Jag tänker inte nämna namn. Jag kommer svagt ihåg vad han hette i förnamn och hur han såg ut, men jag kommer inte ihåg efternamn. Men jag kommer ändå inte nämna namn för liksom, ja, jag vet bättre än så. Och vi hade skrivit typ 2, 3, 4 dagar kanske innan vi bestämde oss för att träffas. Och han kom till min stad där jag bor, Ulricehamn. Och liksom jag hade sagt, berättat till honom att liksom, jag vill inte bli ihop. Jag vill inte ligga, jag vill liksom sån här, jag var inte redo. För jag var fortfarande oskuld och sånt. Och han sa typ att han var hungrig och sa vi kan ju gå och äta pizza eller någonting. Och då gick vi till pizzeria. Och det var då allting började. Han liksom, alltså på den pizzerian, det är typ på övervåningen så beställer man maten. Och så går man ner en trappa och så är det typ där man äter och sånt. Så vi satte oss, det var typ en vägg. Och man säger trappan är här. Så är det en vägg precis här nere. Så är ett bord där. Jag kommer specifikt ihåg vilken pizza han köpte, men ja, det har ingen betydelse egentligen. Han började ta mig på diverse ställen, typ mina bröst. Min fiffi och min rumpa. Jag blev så pass förvånad att jag inte sa ifrån. Jag ville liksom inte ställa till något liv på pizzerian liksom. Jag tror det var normalt. Jag liksom, jag hade aldrig varit med killen innan sådär. Och liksom ingen kille hade tagit på mig på det sättet. Så jag liksom, jag tror det var normalt typ. Så jag liksom, alltså jag sa åt honom att sluta, jag vill ju inte egentligen, men
Och sen när han, eller när vi hade ätit och mest att det är hans mat. Så gick vi till, eller han frågade typ om vi kunde gå och mysa. Liksom. Jag var så jävla naiv och jag trodde att mysa betyder alltså mysa. Alltså mysa som vi kramas, men de flesta vet nog vad mysa betyder när någon frågar om kan mysa. Ja, i alla fall. Och liksom naiv som jag var så trodde jag liksom det var det han menade. Så jag bara, visst vi kan gå och hitta oss. Och gick vi till ett, alltså. Det var på en brygga bakom en vägg, bakom några hus typ, vid sjön. Det var inte så många som såg oss, för liksom, det var typ en gångväg bakom. Och vi satt liksom här, bakom en vägg. Det var inte så många som såg. Och efter ett tag så började han ta på mig på diverse ställen. Mina bröst, min vagina, min rumpa. Och jag liksom sa nej, jag vill inte. Och ja, men han sket ju det. Han fortsatte ju. Och så slutade han efter ett tag. Eller ja, han slutade. I typ 1-2-3 minuter. Och så la jag mig ner. För jag var typ trött. Och jag tror jag fick kramp eller någonting. Någonstans. Och så jag la mig ner. Och så la han sig bredvid mig. Och så då har ni med mina byxor. Och jag stenade. Ni vet, de flesta som var med om typ övergrepp vet vad frozen fright eller frozen fear. De vet vad det är. Det är basically att man blir så pass chockad. Man hamnar så pass mycket i chock att man inte kan röra sig. Man kan inte prata typ. Eller reagera. Men jag sa nej. Gång på gång. Men han sket ju det. Och han stack in sin penis i mig. Och jag kunde inte röra mig. Och ingen kunde se oss. Jag vågade inte skrika heller. Men i den kvinnan så grät jag. Ni kommer säkert tycka, jävla idiot, varför träffar honom igen? Jo, jag var faktiskt kär i honom. Faktiskt. Jag hade faktiskt blivit kär i honom. Trots det han gjorde. Några veckor senare kom han. Nej. Någon vecka senare träffades vi igen. Jag åkte hem till honom. Han bodde i Göteborg. Jag vet inte om han bor kvar där. Det var ett... Jag åkte hem till honom. Alltså, hem. Och det var ett stort jävla misstag. För... han började tjata på mig. Ni vet, tjatsex. Alltså, de tjatar tills man ger vika typ. Och det är ju inget ja. Utan det är typ okej då. Även fast man inte vill. Så han... eller, jag sa ju inte okej. Men han struntade i mina protester som vanligt. Och körde in sin äckliga jävla punkedonk i min vagina och sen min rumpa. Jag sa nej. Gång på gång på gång. Jag grät. Tystnade då. För hans föräldrar, hans mamma var hemma. Och jag ville inte... Jag ville liksom inte ställa till med någonting. Så jag grät i tystnad. Och jag typ var tyst. Medan han våldtog mig. Tills jag blödde. Och... min telefon var på flygplansläget och både min syster hon, och hennes pojkvän skulle hämta mig. För de bor också i Göteborg. Och min mamma hade ringt mig.
väldigt många gånger. Men jag hörde ju inte det liksom, för jag hade flygplats här på. Jag berättade ingenting för dem när de hämtade mig och vi åkte hem till dem. Jag hade väldigt ont i min rumpa. Vilket är klart, för han bara körde in den utan glidmedel eller något sånt här. Samma sak med min vagina. Jag var inte våt eller någonting. Han hade inte tagit glidmedel. Så liksom, man vet ju vad som händer om man gnider mot en torr yta. Eller om man gnider, om man tar sin handlyck till exempel och gnider på sin knä. Det skapar ju friktion. Och till slut så det brister, det börjar ju blöda liksom. Det vet ju vem som helst. Men ja. Och sen kom han hem till mig. Jag vet fortfarande vad han tänker, att jag var idiot. Och det tänkte jag med. Men vi kommer till det sen. Han kom hem till mig. Och det var då han visade sina äkta färger. Alltså fullt. Han nedvärderade mig genom att säga, jag brukar inte dejta feta brudar, så du borde gå ner i vikt. Han blamade mig när han körde in, eller torrjucka mig med sin äckliga ponkironk. Liksom tills jag började blöda. Jag började gråta över det, för liksom, det gör ju ont. Han liksom bara, det är ditt fel. Och det är inte mitt fel. Jag har knullat jättemånga tjejer innan och ingen av dem har blött. Och sånt där. Jag bara, okej, tack. Och liksom tröstade mig inte eller någonting. Och jag gömde lakanen i min garderob, för jag inte ville att mamma skulle se. De låg där i flera månader. Jag skämtar inte, de låg där i flera månader. Någon timme senare så tvingade han mig och suga av honom medan han kollade på porr. Jag vågade inte säga nej, så jag gjorde det. Sen tvingade han mig att komma i min rumpa, vilket jag inte ville, men han självklart körde in den. Och det gjorde ju ont såklart. Och jag grät i tystnad. Alltså, han gör väldigt mycket för mig. Han sa typ att han hade fått känslor för mig och sånt där. Och sen dagen efter tog han hem. Och senare dagen så dumpade han mig. Alltså, vi var inte ihop. Vi var inte där. Jag ser inte honom som ett ex. Han är en jävla idiot och jag hoppas han brinner i helvetet när han dör. Alltså jag hade jättemånga känslor. Alltså innerst inne så var jag ju kär i honom. Jag hade ju konstigt nog fått känslor för honom. Men jag kände en sån jävla lättnad över att jag skulle få slippa honom till slut. Om det inte vore för min otroligt fina vän som övertalade mig, så hade jag träffat honom igen. För han ville be om ursäkt. Bara, förlåt att jag våldtog dig flera gånger. Man bara. Nej, men ja. Jag blockade honom överallt. Och jag försökte gå vidare med livet. Men efter några månader började jag få flashbacks till händelsen. Händelserna, rättare sagt. Efter ett samtal med en läkare, han var ju för detta psykolog, så han visste ju vilka, vad heter det, tecken och sånt det fanns. Ett x antal tester och utredningar fick jag diagnosen PTSD. Och ni som inte vet vad PTSD är, så är det posttraumatisk stresssyndrom, vilket man får efter någon man varit med någonting traumatiskt. Dramatiskt. Man behöver inte få det, men det är väldigt vanligt att man får det. Typ naturkatastrofer,
olyckor, sexuella övergrepp, mobbning, sånt. Och liksom jag misstänker att jag har PTSD efter mobbningen. Och jag har pratat om det på min kanal innan. Ni kan kolla på den, jag tror jag kan lägga den här någonstans. Så ni kan kolla på den om ni inte sett den. Och jag håller i nuläget på att behandlas för det. Men ångesten, flashbacksen och mardrömmarna kommer alltid finnas. Eller de kommer inte försvinna på ett jävla bra tag. Liksom. Så fort jag är intim med min pojkvän så kommer flashbacks. Så fort jag stänger mina ögon för att sova så ser jag hans ansikte. Jag har förvängt hans efternamn. Jag kommer inte ihåg det. Jag kommer knappt ihåg hans förnamn. Men jag vet exakt hur han ser ut. Exakt. Jag kommer aldrig glömma hans ansikte. Han förstörde mig och jag har flera gånger velat avsluta mitt liv på grund av det. På grund av det han utsatte mig för. Jag vet att det här inte är... Det är liksom inte det värsta som hänt. Det har hänt värre saker med folk. Men liksom alltså, jag måste verkligen prata om det här. För liksom det är liksom hashtag MeToo som är en väldigt stor del av min vardag. Som att jag varje dag blir utsatt för sexuella trakasserier. Typ män som skickar dick pics till mig och sånt där. Oönskade då, såklart. Men... Det var typ det jag hade att berätta. Men glöm inte att trycka tummarna upp. Och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Så... kan jag länka den videon här, tror jag. Kom upp. Så här, tror jag. Eller här, eller jag vet inte. Så hoppas jag att vi ses någon annan dag. Hejdå.